Ny vecka, nya möjligheter. Välkomna till Naturrutan med Pontus Hindrikes. För det är väl naturen som fascinerar dig allra mest? Ja, det, det kan man säga. Ja. Allt från småkryp till fiske och vandringar. Berätta lite. Ja, nej, jag började väl flugfiska med morfar när jag var liten och då, det är mycket insekter där och sånt man ska ha koll på när man ska ut och fiska. Så. På det sättet så har jag väl blivit intresserad av naturen och av småkryp och sånt också som är lite utanför det vanliga kanske. Men, ja, vad ja. finns att säga om de här småkrypen? Ja, framförallt när det kommer till med flugfisk och sådär så finns det ju väldigt mycket olika grejer som lever i vattnet och även som lever på land och sådana grejer. Det är lite det jag är intresserad av och som jag även studerar för att kunna jobba med framöver förhoppningsvis och se till att det finns eh, biologisk mångfald i Sverige och i världen framöver. Och de här små krypen de har stor betydelse i biologin. Visst är det så? Ja absolut. Alltså, allting hänger ihop. Tar man bort någonting så fallerar någonting annat. Och det är väl det som vi kanske inte riktigt har förstått förrän nu senaste åren att det finns nyckelarter som när man plockar bort dem så faller till andra arter. Liksom. Så att det är väl det är lite det som jag tycker är ganska intressant. Jag har hört att du brukar sitta här inne på kansliet och studera biologi ibland. Vad är det du vill bli för någonting? Vad är målet? Eh, jag skulle vilja jobba med restaurering och, och sånt i sötvatten, vattendrag liksom och, och återställa det man gjort när man byggde upp Sverige med, ja, tog bort rensade vattendrag för att köra timmerflottning och sådana grejer. Så det, det ser jag att jag skulle vilja jobba med. Kanske miljöanpassa vattenkraften också. Då undrar jag, vi ska prata lite fotboll också, men hur kul är fotbollen eh, relaterat till det här ämnet som vi inledde med? Nej, alltså, Fotbollen är ju det som jag alltid har hållit på med och det är absolut lika intresserad av fotboll som jag är av miljö och av flugfiske. Så det är kul att få få jobba med någonting som man, som man älskar. Och förhoppningsvis så, när jag någon gång slutar med det här så kanske jag får jobba med något annat jag älskar. Mm. Hur lång period blickar du framåt när det gäller fotbollen? För du tillhör ju de här rutinerade spelarna i laget numera. Ja, nej alltså så länge kroppen känns bra och, och man tycker att det är roligt så, så vill jag ju fortsätta. Och nu har jag haft lite problem med kroppen för första gången alltså sedan jag började. så Man får ju känna på det också men nu har jag några år till i mig, det tycker jag. Och nu sägs det att du är redo för comeback. Det handlar om Umeå på hemmaplan den här helgen efter att Braga har spelat fem raka bortamatcher. Är du redo nu? Ja, men det, det känns så. Det ska, jag hoppas att jag blir uttagen och får, får göra några minuter. Och, eh, jag känner mig absolut redo. Det, jag känner mig energifylld och, och hungrig. Hur har träningarna sett ut? Är det bara offensiva övningar? Bara träningar som syftar till att göra mål just nu? Ja, vi har ju haft väldigt mycket fokus på defensiven, så nu ska vi väl börja kika lite på offensiven och försöka som sagt att få in några bollar. Det, det har ju varit ett tag sedan som vi gjorde mål och vi, absolut så kikar vi på det nu. Men det här borde ju du kunna tala om för dina kompisar hur man gör, för du var ju forward tidigare och öste in mål. Ja, Hur gör man? Hur <laughs> jag vet jag inte. <laughs> eh, nej, ja, det finns en anledning till att jag blivit nerflyttad till, till backen så att, eh, det får nog de se till att lösa. Och så är jag med uppe i byggnaden och förhoppningsvis också kan få göra ett mål eller två under säsongen men det... Vad är fokus då på de offensiva träningarna? Jag liksom få ihop liksom en sammanhållning och liksom och arbeta åt samma håll och, och liksom con, med connection och sådana grejer lite mer. Att vi, eh, ja men sammanlänkar de olika lagdelarna framför allt och sen så är det såklart att vi måste, när vi får lägena också sätta dit dem, men eh, att få ihop laget till ett. Hur tycker du att spelet har sett ut och i stort under försäsongen så här långt? Eh, jag tycker att vi har blandat och vet. Mot Hammarby såg det riktigt bra ut. Och sen så har det varit några matcher där vi inte får ha så mycket boll och då, då blir det som det blir. Men jag tycker att vi framförallt så har vi satt defensiven väldigt bra. Fast vi har släppt in något mål här och där så känns det stabilt där och det, det känns bra. Mm. Känns det som en press nu att ni måste vinna mot Umeå trots att det är egentligen ”bara” inom är en träningsmatch? Jag tänker på att ni inte kan avancera från kuppspelet. Nej, det finns väl ingen press finns det inte, men vi vill inte. Vi vill inte komma sist i gruppen och vi har fortfarande chans på att bli tvåa och det är klart att det är en tävlingsmatch eh, som vi vill vinna och vi. För att få in känslan i laget av att vi kan vinna också så är det klart att vi, vi går för det. När vi spelar in det här avsnittet, den här intervjun, då skiner solen ute och du kommer precis från träningen. Hur mycket bidrar liksom vårkänslorna till att man blir en bra fotbollsspelare? Jo, det, det gör mycket att vara där ute och känna att det värmer på lite i ansiktet och att man inte springer runt och fryser om tårna såklart. Och sen så är det ju, de yttre förutsättningarna sätter ju också för hur man slår till bollen och sådana grejer. Det är liksom, man känner att det, det lättar upp. Det gör det. Då får vi hoppas att solen lyser över Brage både den här helgen och framöver. Och så vaknar ju småkrypen då också. <laughs> ja, precis. Då får man ut och flugfiska.